Ah! Hotell! Hej, jag heter Henrik Ståhl och jag är skådespelare och poddare. Och i den här serien så läser jag ur min gamla skrivbok från 1988. Mellanord. Eftersom läsaren vid det här laget förmodligen är urtrött, går det bra att läsa OS 88-historien så blir han nog glad igen. H. Ståhl. Då ska vi se då. Idag ska jag läsa en lite längre berättelse som heter När jag var med i OS 88. Heja på, heja på. Spänn benen lite till. Inte så mycket. Grr. Jag blir galen på farsan. Han verkar tro att han är mästare i längdåkning. Träna, träna varenda dag. Jag är himla trött på att träna längdåkning. För farsan hade fått för sig att jag skulle vara med i OS. Det började en dag i julas. Vi satt och åt frukost och pappa läste tidningen. Plötsligt for han upp som en raket och hällde kaffe över handleden på mamma som skrek i högan sky. Kan du aldrig lära dig att kaffet är hett, får skalle, sa hon och slog näven i bordet så att hennes kaffekopp kantade och pappa fick kaffet i knät. Nej, nu, vrålade pappa och slog näven i bordet så att lampan trillade ner på bordet med en smäll. Se vad du ställt till, skrek mamma och slog näven i bordet så att bordsbenen trillade av. Pappa suckade och allt det här för att jag tänkte tala om för Henrik att han ska vara med i OS i Calgary 1988. Va? Skrek jag och rusade upp från stolen. OS, himmel, ska jag resa ända till Calgary bara för att vara med i något fånigt OS? Du ska bara vara med i längdåkning, sa pappa och log. Blev du inte glad? Nej, sannoliken inte, sa jag. Prat, sa pappa. Vi går ut och tränar med detsamma. Nu var vi framme i Calgary. Det var på tiden, tänkte jag. Pappa var glad. Nu gäller det bara att hitta ett hotell för rimligt pris. Plötsligt fick vi syn på ett hotell. Plötsligt, alltså... Ah! Hotell! Pappa blev så glad att han skrek och började dansa vals med en hund som stod i närheten. Okej, här uppvisar ju pappan i berättelsen väldigt allvarliga symptom på någon typ av psykos. Jag kände hur jag blev röd i ansiktet och gick in på hotellet. Senare kom pappa. Han hade dansat klart med hunden. Vi gick fram till portieren och frågade om det fanns något rum till oss. Men eftersom vi inte var i Sverige förstod han inte vad vi sa. Det tog minst en timme innan han förstod vad vi ville. Och så var dagen inne. Starten gick och jag kom sist. Men sen gick jag om alltihop och kom tvåa. Det var jobbigt, men det var mödan värt. Här har jag faktiskt av min svenska lärare fått bra som omdöme. Det var väl snällt av henne. Tycker du att det här är kul att titta på? Vill du se mer? Lajka, kommentera och glöm inte att prenumerera. Så ses vi nästa vecka kanske. Vad vet jag? Hej!